ska du sitta dyrt. Ja. Jag fick inte hålla. Nej, vi får köra en stråd. Det tar ju många vägar. Då har vi inte tack för att snälla då.
dig att bli här. Jo, vi dutte la. Och det din och sa din. Gör vi någon sådär. Vi är så bra. Välkomna allihopa. Wow, vad mycket folk. Hundratals och åter hundratals människor här i Växjö. Fantastiskt. Folk så långt jag kan se. Jag vet att det finns människor som har rest från långt utanför Växjö, från långt utanför Småland. Människor som har rest från stora delar av Sverige för att få se Alternativ för Sveriges första torgmöte. Idag sparkar vi igång valrörelsen 2018. Och vilken energi, vilken kraft, när man ser den här positiva energin som finns här. Så många människor som sluter upp för att visa sitt missnöje, sitt motstånd mot islamiseringen av Sverige. Nu kör vi på ända in i kaklet, det här är bara början. Vi kommer att ha torgmöten över hela Sverige i den här valrörelsen. Det är otroligt roligt att vara här, det är flera år sedan jag höll ett torgmöte. Jag har verkligen haft abstinens, det första torgmötet på flera år. Så ni anar inte hur roligt det är att stå här och få träffa er och känna vilken otrolig optimism som finns här. Det här enorma intresset, det visar att Alternativ för Sverige är ett intressant parti. Det finns sprängkraft i det här partiet. Vi driver frågor som är intressanta, som engagerar människor. Därför är vi Sveriges mest relevanta parti. Idag kommer jag, Gustav Kasselstrand, att tala tillsammans med vicepartiledare William Hane och riksdagsledamot Jeff Ahl. Och jag kommer nu att lämna över till
William Hane. En varm applåd för William. Tack så mycket för det, Gustav. Otroligt kul att se så mycket folk här. Det finns verkligen energi i luften. Jag heter som sagt William Hane. Jag är vice partiledare för Alternativ för Sverige. Och vi har samlats här idag i Växjö för att protestera mot de bönutrop som har fått tillstånd att sändas från Växjö moské. En stor majoritet av Sveriges befolkning vill förbjuda bönutrop. Men i vanlig ordning så bryr sig inte politikerna om vad folket tycker. Man kör över folket och resultatet kan man höra om snart en timme. Bönutrop från Växjö moské. Växjö muslimska församling har också uppmanat andra moskéer att ansöka om bönutrop. Och härom veckan så blev det klart att också moskén i Karlskrona har fått tillstånd att sända bönutrop. Och de här bönutropen, de sänds upp på ljudnivåer upp till 110 decibel. Vilket motsvarar ungefär en tryckluftsborr eller en motorsåg på en meters avstånd. Växjöborna har visat sitt tydliga avståndstagande mot det här bönutropet. Svenska folket vill inte ha något bönutrop i Sverige. Men ändå så väljer politikerna att köra över folket. Och om 50 minuter så kommer vi höra det första bönutropet från Växjö moské. För oss i Alternativ för Sverige så är det en självklarhet att bönutrop inte hör hemma i Sverige. Nej. För oss är det en självklarhet att moskéer inte hör hemma i Sverige. För oss är det en självklarhet att halalslakt, omskärelse, hedersvåld, sharia-lagar inte hör hemma i Sverige. Faktum är att islam inte hör hemma i Sverige. Det finns gott om muslimska länder runt om i världen. Och vill man bo i ett muslimskt land, ja, då är det fritt fram att flytta dit. Sverige har de senaste åren blivit ett tillhåll för radikala islamister. Enligt Säpos generaldirektör så finns det tusentals våldsbejakande islamister i Sverige. Och inte nog med det. Det finns över 150 stycken individer som har varit och slagits för Islamiska staten i Irak och i Syrien. Och därefter återvänt till Sverige. Och nu vandrar fritt på våra gator. 150 stycken individer och mörkertalet är ju garanterat enormt. Och de här individerna, inte nog med att de vandrar fritt på våra gator och slipper undan straff. Utan politiskt korrekta politiker vill dessutom ge dem förtur i bostadskön. De vill ge dem arbete i kommunen. De vill ge dem möjlighet, eller hjälpa dem att ge dem körkort och till och med möjlighet till skuldsanering. Det är som någon skruvad form av parodi. De här människorna är ju tickande bomber. Och det här daltandet med terrorister, det är att utsätta oskyldiga svenska medborgare för livsfara. Alternativ för Sverige vill söka upp dem, låsa in dem och utvisa dem på livstid. För inte länge sedan så var Sverige ett av världens bästa länder att bo i. Runt om i världen så förundrades man över det här lilla landet i norr och dess välmående och välfungerande samhälle. Vi var omtalade för vår välfärd i världsklass, vår starka sammanhållning, vår innovationsrikedom och vårt välskötta och framgångsrika samhälle. Men på bara de senaste åren så har den här bilden förändrats. Sverige har gått från att vara
Ett land som blivit avundsjukt beundrat av människor runt om i världen till att bli ett skräckexempel. Sverige lyfts fram som ett land i kris med en skenande, skyhög kriminalitet och en okontrollerad invandring. Sverige är ett land i kris. Malmö benämns som Europas våldtäktshuvudstad. Världen skrattar åt den feministiska galenskap som produceras i det här landet. Sverige är numera mer känt för gruppvåldtäkter och terroristexport än vad vi är för röda stugor och köttbullar. Sverige är ett samhälle i kris. Och runt om i hela samhället så larmas det. Det larmas om att vårdpersonalen går på knäna och att cancersjuka dör i väntan på att få vård. Det larmas om att 40 000 äldre lider av undernäring och långt många fler som lever under ovärdiga levnadsförhållanden. Det larmas om en skyhög kriminalitet, om tjejer och kvinnor som inte vågar gå ensamma ute om kvällarna av rädsla för att bli påhoppade. Det larmas om no-go-zoner och om polisanmälningar som staplas på hög. Det larmas om en akut bostadsbrist som leder till att ungdomar i många fall inte kan flytta hemifrån förrän de har fyllt 30 år. Det larmas om skolresultat som sjunker som en sten i de internationella mätningarna. Det larmas om en skenande skuldsättning. Det larmas om ett försvar som bara kan försvara landets gränser i en enda vecka. Allt det här larmas om i samhället. Sverige befinner sig i kris på område efter område. Men media och politikerna, de blundar för det som en blind kan se. De blundar för att den invandringspolitik som förs är fullständigt katastrofal för Sverige. Under de senaste decennierna då har lilla Sverige tagit emot nästan 2 miljoner invandrare. Lilla Sverige har tagit emot nästan 2 miljoner invandrare. Och de allra flesta av de här människorna, de kommer från kulturellt avlägsna länder. Bara i år väntas 120 000 nya invandrare få uppehållstillstånd i Sverige. Och de största invandrargrupperna, de kommer ifrån Syrien, Irak, Iran, Uzbekistan, Eritrea, Somalia och Afghanistan. Och det här är länder där man har helt andra värderingar än vad vi har i Sverige. Och det leder såklart till enorma problem för det svenska samhället och för den svenska befolkningen. Det bästa sättet att bli ett u-land, det är att importera befolkningen från andra u-länder. Och det är precis vad Sverige håller på med just nu. Den massinvandring som Sverige har haft de senaste decennierna, det saknar motstycke i historien. Vi har haft västvärldens i särklass högsta invandring per capita. Och det här har lett till radikala förändringar i den demokratiska sammansättningen. Varenda liten stad i Sverige, varenda ort, varenda samhälle som i hundratals eller tusentals år varit både etniskt och kulturellt homogena har på bara några decennier blivit mångkulturella. Och det här folkutbytet, det har skett helt bakom ryggen på svenska folket. Helt utan någon som helst folklig förankring och helt utan debatt. Media och politikerna, de har bedrivit sin agenda och vi har det mångkulturella samhällsexperimentet som visat sig fullständigt fatalt för det svenska samhället som resultat. Och därför är det i alla fall glädjande att så många svenskar nu har börjat resa sig mot det här vansinnet, börjat ifrågasätta den massinvandring som lett till att Sverige nu står på ruinens brant. Den massinvandring som
förstör, saboterar, sliter isär det svenska samhället. Den massinvandring som äter upp våra skattepengar och belastar vår välfärd något enormt. Men det räcker inte att bara stoppa invandringen. Vi ska stoppa invandringen, men det krävs fler åtgärder. Det är som att båten vi sitter i, den läcker som ett såll. Men det räcker inte med att bara täta hålen. Vi måste också skopa ur vatten för att vi inte ska sjunka. Alternativ för Sverige är det enda parti som vill stoppa invandringen och påbörja återvandring. De invandrare som har begått brott, de som har ljugit och fuskat sig till sina uppehållstillstånd, de som befinner sig här illegalt i landet, de som vägrar att anpassa sig, vägrar att arbeta, vägrar att bidra till samhället. Ja, alla de invandrare, de ska återvandras. För har man kommit till det här landet, ja, då ska man göra rätt för sig. Man ska sköta sig, man ska anpassa sig. Och gör man inte det, nej, då har man ingenting här att göra. Då är det bara att packa väskorna, för då ska man hem igen. Alternativ för Sverige är rörelsen som står rakryggat upp för det sunda förnuftet, oavsett hur mycket det stormar. Vi är rörelsen som på allvar, som har en genuin och okuvlig vilja att återställa Sverige till det fantastiska land det en gång var. Vi är rörelsen som alltid, i alla lägen, kommer att prioritera Sverige och det svenska folket högst. Anslut er till vår rörelse, bli medlemmar i partiet, bli aktivister och framförallt rösta på Alternativ för Sverige den 9 september i riksdagsvalet. Tack så mycket för mig! Alternativ för Sverige har ju, som många av er säkert känner till, ett antal riksdagsledamöter i riksdagen redan nu. Och en av de mest profilerade, en av de mest frispråkiga, en av de mest kompetenta, han heter Jeff Ahl och han kommer att tala till er nu. Välkommen Jeff! Tack William. Åh, hallå Växjö. Sverige åt svenskarna. Svenskarna åt Sverige. Per Albin Hansson, statsminister fram till 1946. Dessa bevingade ord har idag av våra globalistpolitiker bytts ut mot Sverige till alla, inget åt svenskarna. Globalistpolitikerna har stulit välfärden från svenskarna. De har ryckt undan tryggheten under våra fötter. Polisen kommer inte när vi ringer på dem. Försvarsmakten kan inte försvara fosterlandet. Och som ytterligare grädde på moset så kan inte ens svenskar gå på sina egna gator och torg utan att bli utsatt för propaganda från en extrem religion och en extrem ideologi från utlandet. Jag ska ta och läsa upp några citat från Koranen. Troende, kämpa mot förnekarna i er närhet och visa dem obeveklig stränghet. Och var förvissade om att Gud är med dem som fruktar honom. Koranen uppmanar alltså alla muslimer till aktivt motstånd mot oss svenskar som då räknas som otrogna. Det kan ske på många sätt. De radikalaste elementen tar till våld. Men vi ser också en politisk påverkan. En ideologisk påverkan. Och bönutropen är det främsta propagandamedlet för islam i Sverige. Ytterligare ett citat. Profet, säg till dina hustrur och dina döttrar och till alla troende kvinnor att de utanför hemmet noga sveper om sina ytterplagg.
På så sätt blir de lättare igenkända som anständiga kvinnor och undgår att bli ofredade. Om det är någon som undrar varför svenska kvinnor och svenska flickor i allt större utsträckning blir sexuellt trakasserade och våldtagna, så finns svaret i Koranen. Det är de här människorna som har invandrat till Sverige, och det är därför de här problemen också eskalerar. Ibn Rushd, en islamistisk politisk organisation i Sverige, var nyligen ute och beklagade sig i media över att allt fler politiska partier kritiserar islam. Nu ska vi dock komma ihåg att de här partierna kritiserar, men kommer såklart inte med några skarpa förslag. Man pratade bland annat om förtal, att de känner sig kränkta och så vidare i vanlig ordning. Och det här känner vi igen. Den som kritiserar islam ska polisanmälas. Och det har skett vid flertalet tillfällen. Svenskar som har ifrågasatt islam har blivit dömda i svensk domstol för hets mot folkgrupp. Svenskar ska alltså inte kunna använda sin grundlagstadgade rätt att yttra sig kring en utländsk religion. Då ska vi kastas in i fängelse. Sverige är svenskarnas land. I fosterjorden vilar benen från våra förfäder. I Sverige är det vårt sätt att leva som gäller, och de som kommer hit ska också anpassa sig. Och det räcker inte med att stoppa bönutropen. Vi måste också expropriera moskéerna, bygga om dem och använda dem till någonting samhällsnyttigt. Till exempel tak över huvudet för alla de svenskar som har blivit hemlösa på grund av den förda politiken. Vi måste också förbjuda icke-svenska politiska och religiösa symboler i såväl offentlig tjänst men också privat tjänst. Jag vill inte behöva gå in i en butik och handla någonting och mötas av en slöja från en religion som jag vet vad den står för och vad de vill göra med våra svenska flickor och kvinnor. Jag vill inte gå på Arlanda och bli utsatt för den islamistiska propagandan i mitt eget land. Alternativ för Sveriges återvandringspolitik är av naturliga skäl i huvudsak inriktat mot de personer som kommer från de länder som står längst ifrån oss kulturellt. Och det är ju framförallt från de här länderna i Mellanöstern, Nordafrika och centrala Asien. Det är de som står för de absolut mesta problemen i vårt land. Allt från kriminalitet till arbetslöshet. Har man kommit hit för att leva loppan på svenska skattemedel, då ska man också skickas hem. Jag vill avsluta med ett citat från den urnordiska visdomstexten Havamal. Fäder, fränder dör, själv dör du likaledes. Men ett vet jag, aldrig dör, dom över död man. Och vad blir då domen över de globalistiska politiker och de femtokolonnare som har förrått vårt land? Ja, det kommer bli väldigt hård. Man har importerat våldtäktsmän, man har importerat terrorister. Men nu börjar svenska folket få nog. Fler och fler vaknar upp. De politiskt korrekta partierna tvingas att anpassa sig. Och en sak som är väldigt klart för er. Domen över oss nationalister som vågade göra motstånd, som vågade stå upp för vårt folk, den kommer bli väldigt god. Eftermälet kommer vara väldigt gott för alla oss som vågar ta striden. Ja! Men framförallt, och kom ihåg det här nu. Vi ska gå till historien som de, inte som försökte, utan de som tog makten, förändrade landet, avislamiserade Sverige och skickade ut alla de som har kommit hit för att leva loppan på våra skattemedel, som borde gå till våra äldre och våra barns framtid. Tack för ordet. Tack Jeff. Tack så mycket för de inspirerande orden. Och det är precis som Jeff säger. Svenskarna börjar vakna. I årtionden kontrollerades debatten av politiker och journalister som gjorde gemensam sak, som hade gemensamma intressen, som vägrade lyssna på svenska folket, som vägrade släppa fram några andra åsikter än de som godkändes av etablissemanget.
Vi har haft ett sällsynt vidrigt politiskt etablissemang i det här landet. Jag har bott i 4 eller 5 länder. Jag har aldrig sett ett folk som har så svaga, så hemska politiker som det svenska folket. Det finns inget folk som har blivit så illa behandlade av sina politiker och journalister som det svenska folket. Och det här börjar de bli varse, politikerna och journalisterna. Sen ska syndaren vakna. Jag har varit engagerad för Sverige och för det svenska folket i över 10 års tid. Under den här tiden så har det skett en revolution i Sverige. Men den har skett i det tysta. Revolutionen har skett i det tysta. Även om vi har några vänsterextremister som står och skränar. Och den här revolutionen, den har dag för dag växt sig starkare och gjort att vi idag i Sverige har en livskraftig rörelse som vågar säga ifrån. Vi har byggt våra egna plattformar. Sverigedemokraterna sitter i riksdagen sedan länge. Alternativ för Sverige växer och blir starkare dag för dag. Det här är någonting som politiska etablissemanget avskyr. De ligger sömnlösa på nätterna för att se att svenskarna äntligen nyttjar sin yttrandefrihet. De ligger sömnlösa på nätterna och drömmer mardrömmar över att det svenska folket får reda på hur mycket de har ljugit och vinklat sanningen för det svenska folket. Men vi börjar bli varse det här. Till stor del tack vare internet. Och det är därför man ropar på censur av sociala medier nu. För man vill med varje tillbudstående medel stoppa det svenska folket från att vakna, från att protestera. Men det kommer inte att gå. Motståndet är redan för starkt i Sverige. De här politikerna som i årtionden har vanstyrt Sverige, de har sina rötter i 68-vänstern. Och vi måste gå tillbaka till 1968 för att förstå varför Sverige ser ut som det gör idag. För den 68-vänster, de vänsterintellektuella som då formades i den tiden, det är de som har gått in i olika myndigheter, de har gått in i media, de har gått in i politiken, de har infiltrerat stora delar av samhället. Och det är deras samhällsbygge som vi ser facit av idag. Vi kan alla se resultatet. Sverige är på väg att bli ett u-land. Det är kris i skolan. Kriminaliteten skenar. Det är endast Mexiko i OECD-länderna som har fler granatattacker än vad Sverige har idag. Försvaret kan inte försvara oss längre. Skolan är en propagandamaskin för allehanda flum, genuspedagogik, antirasistiskt trams, all form av kulturmarxism. En indoktrineringsanstalt. Yttrandefriheten försökte de ta ifrån oss. Vi ser att Sverige kan i stort sett bara peka på kriser idag. Är det någon som minns när vi senast hade en stor framgång i Sverige? Och då menar jag inte hockey-VM. För det var möjligen det som politikerna inte la sig i, och det fungerade ganska bra. Och det gick ganska bra utan den omhuldade mångfalden, eller hur? Detsamma gäller fotbolls-VM också. Ju mindre mångfald och ju färre politiker, desto bättre resultat. Men är det någon som kan peka på en framgång för Sverige som samhälle? 50 år är det idag sedan 68-orna demonstrerade och marscherade. De idéer som formade dessa människor då, det är de idéer som har styrt det svenska samhället i nu 50 års tid. Vi ser resultatet idag. Det blev ett u-land och är på god väg att bli ett ännu värre u-land. Som William mycket riktigt sa, tar man hit befolkningen från u-länder så får man ett u-land i Sverige. Det är inte konstigare än så. Så enkelt är det. Tar man hit Mellanöstern så får man Mellanöstern. Och det ser vi här också. Vi får bönutrop i Växjö. De naiva och korkade svenska politikerna satt och sände ut signaler om att ja, men ni kanske ska göra rätt för er. Kanske ni ska anpassa er lite. Nej, kravet blev ett bönutrop. Kravet blev en moské. Och om ingenting görs kommer det vara en moské och bönutrop i varje svensk stad på sikt. Det här, det är resultatet. Muslimerna är sluga.
De utnyttjar de dumma svenska politikerna. De flyttar fram sina positioner sakta men säkert. En sak i taget. Den kokta grodans effekt. Om man för 20 år sedan hade sagt att det skulle råda böneutrop på 110 decibel i Växjö. Tänk er det. 1998. Om 20 år kommer det vara böneutrop från en moské i Växjö på 110 decibel. Då hade man blivit avfärdad som en galning. Som en konspirationsteoretiker. Men sakta men säkert flyttar man fram sina positioner. Och det som då ansågs vara fullständigt otänkbart, det är idag verklighet i Sverige. Jag frågar er, är det det här Sverige ni vill ha? Ja! Är det det här Sverige ni vill ha? Ett Sverige med böneutrop, moskéer. Vi ser här, vilket Sverige väljer du? Du har ett val. Om du röstar på de gamla politikerna, de som har ljugit och bluffat i årtionden, ja, då får du mer av samma. Om vi gör precis samma sak som vi alltid har gjort, röstar fram sossar och moderater till makten, ja, då blir det precis som vi alltid har fått det. Ingenting kommer att förändras. Och märk väl, ni kan inte lita på svenska politiker. Det går inte att lita på svenska politiker. Allt de säger är gjort för att kunna vända nästa dag, för att kunna byta åsikt. Ingenting de säger ska ni lita på. Så när man ser de här politikerna som gjorde Sverige till ett u-land, som tillät öppna era hjärtan politiken, som sade uttryckligen, Fredrik Reinfeldt, att vi kommer inte satsa någonting på det svenska folket för alla pengar går till invandringen. De politikerna idag, när de känner av revolutionen från svenskarna, ja, då passar de på att försöka ljuga och anpassa sig lite mer. För om det är någonting som driver svenska politiker, då är det makt och pengar, mer än någonting annat. Det står över all ideologi. Finns ingen ideologi som är mäktigare än makt och pengar. Det gäller sossar, det gäller moderater, det gäller de andra i sjuklöven. Och det är därför vi ser både sossar och moderater idag skamlöst låtsas som att de inte har varit för det här. Men märk väl mina ord, ni kan inte lita på dem. Ingen kan tro på svenska politiker. De är notoriska mytomaner. Folkförrädare! Ja! Därför är det så viktigt och så angeläget att Sverige får nya politiker. Vi kan inte lita på dem. Vi behöver nya politiker, nya människor, nya krafter. In med människor som vill och kan göra någonting och ut med den gamla politikeradeln. Vi behöver politiker som har både en vision som leder dem. En vision om ett svenskt Sverige. Ett välmående Sverige. Ett Sverige så som det kunde ha varit. Men inte bara med en vision, utan också med en plan för hur man ska komma dit. Inte bara ord. Det är så mycket prat och lite verkstad från svenska politiker. Så vi behöver en vision. Och sen har vi planen klar för hur vi ska komma dit. Alternativ för Sverige har den planen klar. Med återvandringen som främsta redskap, som främsta verktyg för att komma till rätta med de här problemen som präglar Sverige. Om Sverige inte inleder en aktiv återvandringspolitik och inför ett omedelbart asylstopp, då är alla andra politiska satsningar meningslösa. De två sakerna är A och O för att någonting ska kunna ställas till rätta i Sverige. Det parti som inte inser kraften i de här två förslagen har inte en seriös politik för att vända Sveriges förödande samhällsutveckling. Sverige behöver nya politiker. Men framförallt behöver vi politiker som inte har varit politiker hela livet. Vi behöver människor med erfarenhet från utanför politiken. Människor som kan någonting. Människor som har levt i den verklighet som riksdagspolitikerna har undvikit år efter år. I riksdagen så lever politikerna som i en skyddad bubbla. Alternativ för Sverige. Vi är vanliga människor från hela landet, med olika bakgrunder, men som har en vision, nämligen att rädda Sverige från den förödande utvecklingen som sker idag. Och vi är människor
från alla olika bakgrunder, människor som har gjort någonting utanför politiken, som har som främsta mål att byta ut politikerna innan politikerna byter ut det svenska folket. Med oss i riksdagen, och vi har en mycket god chans att komma in i riksdagen, med oss i riksdagen kommer Sverige få ett oppositionsparti som de etablerade politikerna inte ens kan tänka i sina värsta mardrömmar. Vi kommer agera opposition från första dag. Vi kommer jaga politikerna. Direkt när vi kommer in kommer vi ställa dem till svars för den politik de har fört och för de lögner de har bedrivit mot det svenska folket. Sverige kommer få ett parti som vågar utmana politikerna. Och vi kommer inte vara där för att bli accepterade av politiker eller av media. Vi är inte där för att sitta och fika eller gå runt på PR-möten eller umgås med lobbyister. Vi är där för att göra skillnad. Vi är där för att ta den roll som Sverigedemokraterna tyvärr har misslyckats med. Det var bra att Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Många av oss har en bakgrund i Sverigedemokraterna. Men de kommer inte längre nu. Det behövs något nytt. Något parti som vågar utmana. Sverigedemokraterna som vill fördubbla antalet kvotflyktingar och införa integrationspolitik är inte ett parti som har de svar som Sverige behöver idag. Det är inte ett parti som kommer att förändra det politiska landskapet i grunden. Men med alternativ för Sverige i riksdagen så är allting möjligt. Då kan det här bli verklighet. Då kan Sverige få ett parti i snitt med Front National, Alternativ för Deutschland, FPÖ, Fidesz, många andra partier på den europeiska scenen som inneburit otroligt mycket positivt för sina respektive länder. Min utmaning till er som har kommit hit idag, det är att sprid ordet om Alternativ för Sverige. Tala med vänner, tala med bekanta, tala med arbetskamrater. Vi har en god chans att komma in i Sveriges riksdag den 9 september. Idag är bara början på vår valkampanj. Det här, det kommer bli vardagsmat i vår valrörelse. När vi drar land och rike runt och upplyser om vårt budskap och om vår plan för att komma till rätta med Sverige. För till syvende och sist så är det där det handlar om. En plan att kunna vända samhällsutvecklingen. Politiker som agerar och inte bara pratar. Jag är otroligt glad över att se så många människor har kommit hit idag. Och jag hoppas att vi kan träffas nu efteråt. Och jag hoppas att vi ses runt om i landet när valrörelsen kickar igång på riktigt. Vi nåddes förra veckan av beskedet att Karlskrona också har beviljat muslimerna bönutrop i den staden. Vi kommer att hålla torgmöte i Karlskrona också. Imorgon håller vi torgmöten i Stockholm och i Uppsala. När man ser den här kraften, man ser den här energin av människor som har slutit upp för att protestera, att då ger det oss i Alternativ för Sverige en enorm energi och en enorm inspiration. Med den inspirationen så kommer vi göra allt vi kan för att ta sunt förnuft in i riksdagen den 9 september. Stort tack för att ni kom hit och lyssnade. Tack allihopa. Det är inte så.